Men kör! Käften, kör! Nej! Håll käften, kör! Ja, ja, det. Du ska fortsätta redan. En grej till nu, ja. Spela in det här. Ja, kör! Kör. Åh! Vänta. Ska jag? Jag kör va? Tappa balansen precis va? Ska vi köra? Eller ska vi dra, eller vi börjar ju typ nästan. Börja om 10 minuter. Nej då. Ja, nej då, kör. Nej, det är skitsamma. Lite mycket bakåt annars. Var det bra? Jag kan bara filma 50 sekunder. Ofta. Jag spelade in i 2 minuter. Ja, kör! Alltså det! Eller ska du gå och pissa igen eller? Jag försöker med